Kalle målare gömde sig i ett hus långt inne i skogen. Han lekte med ett trasigt dockansikte. Inte för att skrämmas. Nej, för att det kändes högtidligt att titta ut genom ett halvt dockansikte. Då kunde han se med barnets öga. Kalle ville alltid se med barnets öga, för då visste han att det skulle bli roligt att måla. Kalle målade på glas och hans färger var starka och skulle ses genomlysta, som man ser moln och blå himmel. Ju mer Kalle arbetade med sina färger, desto lättare var det för honom att se med barnets öga. Se nära och bli uppfylld av det han såg. Nu kunde han se att en hel värld skapades på glaset. Solar, kometer och stjärnor. Färgerna bildade sina egna mönster då de mötte varann. Och Kalle tyckte han var en del av det som hände på glaset. Han var som en fjäril, eller som den röda färgen, levande i en ständig förändring mot något nytt och spännande. Kalle målare satt inne i stugan hela den långa vintern. Ibland efter att ha målat blev han sittande alldeles stilla. Han såg ut genom fönstret i stugan. På snön. Då kunde han se bilder i fantasin. Som berättade vad han kände. Men ännu inte tänkte. En dag såg han en isbjörn komma upp bland molnen. Bakom ett berg. Nu kände Kalle hur ensam han var i skogen. Det enda besök han kunde vänta sig här, nu på vintern, kanske verkligen var en isbjörn från Nordpolen. Kalle tänkte länge på sin dröm och sin ensamhet. Men han hade själv valt ensamheten. Han var rädd för den uppgivenhet han ofta kände då han bland människor mötte våld och förtryck. Varje gång han stod stilla och tyst inför förtryckarna dog någonting inom honom. Nu ville Kalle vara ensam för att tänka. Han sökte en väg att bli fri från sin egen svaghet så att han med kraft kunde stå emot förtrycket och maktmänniskorna. Så kommer våren och vitsipporna. Kalle flyttar ut i sitt sommarhus.
Han vill inte tänka på maktmänniskorna längre. Och våren och fåglarna lockar ut honom i skogen. Kalle känner sig hemma i naturen, men han saknar ändå något. Sökande går han längre och längre in i skogen. Efter en lång vandring sätter sig Kalle ner och vilar ut. Men fast det ännu är dag är Kalle så trött att han somnar. Kalle målare drömmer. Som en hägring ser Kalle sin drömstad. Men i stan finns inga människor. Klockklang och fåglar. Men inga röster. Inga skratt och rop. Kalle är ensam i sin drömstad. Då solen går ner återvänder Kalle till skogen. Kalle har sovit länge. Det är natt och han vaknar upp i drömmen. Stjärnorna i oändligheten lyser över honom. Och ugglan som han drömt om ropar ur mörkret. Verkligheten är nästan mer drömlik än drömmen. Tänk att jorden som jag ligger på också är en stjärna bland alla andra stjärnor. Stjärnorna bleknar. Ett glödande klot stiger upp bakom skogen. Och fåglarna runt omkring honom jublar.
Kalle tittar på blommorna som växer på jorden. Men han förstår att ju mer han fylls av glädje över naturen, desto mer saknar han också andra människor. Kalle känner sig som vitsippan. Lossryckt och rotlös. Och han tänker, för vem är det jag målar? Ja, goddag. Jag är konsthandlare. Expert på konst, så att säga. Jag förstår att du tänkte tjäna pengar på att sälja vitsippor. Men om man tänker efter så är folk dumma. Med en smula mer rationell inställning kan man lätt bespruta vitsipporna och odla något nyttigt här istället. Du behöver förresten inte sälja vitsippor längre. Dina tavlor har upptäckts. Vi tänker ordna en utställning åt dig på stans flottaste galleri. Kalle ser att han mött en maktmänniska. Men han känner att mannens ord och beteende tränger sig på honom. Han kan inte värja sig och tänka klart. Han är som förtrollad. Och mekaniskt hjälper han till att bära bort sina egna målningar. Du kommer att bli rik, respekterad och beundrad. Jag känner publikens preferenser. Det ska vara romantiskt i år och naivt. Konstnärer som företräder det genuint folkliga. Just en sån som du. Ta gärna med dig lite vitsiffor till tavelsalongen. Det kommer att öka köplusten. Ja, folk är dumma och sentimentala. Det måste du veta.
Nu när du ska lanseras. Nationell, internationell och global. När mannen har åkt släpper förtrollningen och Kalle kan tänka efter. Han har gett sina tavlor till en konsthandlare som föraktar Kalles måleri lika mycket som han föraktar livet, vitsipporna och alla människor. Kalle har misslyckats med sitt försök att bli stark. Bara en målning har Kalle kvar. Den visar de två världarna. En levande värld och en död. Okuvade seglar barnen fram på en ö i den asfaltvärld som maktmänniskorna skapat. Men själv har Kalle förlorat. Han har lämnat sina målningar till den döda värld där pengar och makt är viktigare än alla färgerna, fåglarna, skogen, barnen och blommorna. För att bättre förklara vad Kalle menar med de två världarna gör han en ny bild med hjälp av två ansikten. Den ena mannen ser bara rakt fram. Förbi allting. Aldrig känner han sig som ett träd eller en fågel i skogen. Och han glömmer mer och mer bort att le och leka. Istället vill han gärna bestämma över andra. I den andra världen känner sig mannen som en del av naturen. Han ser med barnets öga livet i all dess härlighet. Och han har det inom sig. Han behöver inte och vill inte bestämma över andra. Men Kalle är trött och föraktar sig själv för att han lämnat bort sina målningar mot sin egen vilja. Han tycker inte det är någon mening med sitt arbete. Inom honom finns både den döda och den levande världen. Nu är Kalle som förstenad och död av självförakt. Han kan inte längre se med barnets öga. Och naturen är osynlig för honom. Tiden går och Kalle sover. Men en dag, då sommaren är fullmogen, drömmer Kalle om konsthandlaren. Nu är han förklädd till ett barn. Kalle drömmer att konsthandlaren vill förstöra hans sista tavla. Höger, vänster, ett, två, höger, vänster, ett, två, ett, två. Vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger, vänster. Stunt är vad han säger. Ja, det var bra. Stunt, det är jättefint. Ja, det var bra.
tavlan då? Skulle du förstöra? Nej, skulle du? Nej, jag tycker den är jättefin. Men barnen tycker om Kalles tavla. De vägrar att lyda. Istället sliter de av honom masken. Barnen ger Kalle nytt mod. Han ser att det går att stå emot en maktmänniska. Men inte ensam. Det är tillsammans med andra maktlösa han måste försvara livet mot det som dödar och gör livet tomt och meningslöst. Lär dig se med barnets öga maskens intighet. Ser du fågeln i det höga, jordens härlighet. Drömmar kan bli verklighet, låt barnet få sin värdighet. Glädjens blomster i jordens moll förgås till ingen nytta. För ensamhets och förtvivlans skull snart är rollerna förbytta. Guld, makt, vinst, betong, kapital är hinder på vår väg till vår gröna dal. Bakom maskerna väntar livet, det är gömt bakom is och snö. Allt det goda som är oss givet, det finns där och vill inte dö. I ditt ansikte spelar din känslighet, all din längtan styr dina drag. Dina ögon är något av evighet, bortom dagarnas obehag. Vara som barnen, se på varandra, ta på varandra, ge varann en kram. Bakom maskerna väntar livet, bakom maskerna väntar livet.